Så, välkomna till den 21:a delen i samhällskunskapsserien. Och det här blir en direkt fortsättning på föregående presentation om de politiska ideologierna. Som jag sa då också ligger då till grund för hur välfärd eller hur man ser på hur välfärd ska bedrivas i samhället. Och också hur man ser på fenomenet skatt. Så att vi kommer i detta avsnitt att prata om skatt ur ett mera övergripande eller möjligtvis ideologiskt perspektiv än vad vi gjorde när vi tidigare i kursen pratade om kommunal skatt. Och även detta avsnitt är ju då avsett för samhällskunskapskurserna 1A, 2 och 01B på gymnasienivå. Och vi måste ju först definiera vad menar man med välfärd? Ja, ett sätt att definiera det på det är ju att säga att det är möjligheten att klara sig även om man är för ung eller för gammal för att arbeta. Eller om man blir sjuk, arbetslös och så vidare. Det vill säga förmågan att klara sig i livets olika skeden, både motgångar och medgångar. Men kanske framförallt motgångar. I de situationer när man inte kan klara sig på egen hand. Och hur samhället ska byggas upp för att ta hand om individen i en svår situation. Ja, det är också den ideologiska grunden för välfärdssamhället. Men vi ska börja och titta på några olika sätt att bedriva välfärd och alla sätten finns i ett samhälle som, eller olika system. Alla systemen finns i Sverige. Ett system brukar man kalla för grundtrygghetsmodellen. Det vill säga att alla är garanterade en viss ekonomisk ersättning. Så att det finns en grundtrygghet så att man ska klara sig precis, eller man kanske inte ens klarar sig, men det finns i alla fall ett litet bidrag. Alla får samma ersättning och det gör ju att ersättningen blir låg. Ett exempel är barnbidraget. Och barnbidraget är ju likadant oavsett om man är arbetslös eller styrelsens ordförande i AB Volvo. Alla har samma barnbidrag. Och det här är en diskussion som man för ibland i Sverige om inte den skulle inkomstprövas, som till exempel bostadsbidraget. Men tanken med barnbidraget som kom på 1940-talet till Sverige var att i och med att alla får samma bidrag så blir det inte utpekande att få barnbidrag. Det är inte så att man pekar ut någon som att ja, men du är så fattig så du måste söka barnbidrag. Utan det var en jämställdhetstanke faktiskt med att alla skulle få samma. Ingen skulle känna sig utpekad. Men i Sverige så är det ju många välfärdssystem som är behovsprövat. Det vill säga att endast vissa får ekonomisk ersättning till skillnad från barnbidraget då. Behovsprövningsmodellen brukar man kalla det här och det innebär alltså att man prövar efter behov. Och ett sånt är ju det som heter försörjningsstöd eller det som tidigare hette socialbidrag. Men också bostadsbidrag. Det vill säga det här är bidrag som inte alla får. Och det gäller ju väldigt många utav väldigt många av de bidrag vi har i Sverige. A-kassa, föräldraförsäkring och så vidare. Det är ju inte alla som får föräldraförsäkring utan bara de som behöver.
det vill säga de som har barn. Inkomstbortfall, ja det är väl snarare det som sjukförsäkring och A-kassa räknas. Det liknar alltså en försäkring. Man betalar till A-kassan och via skatten då till sjukförsäkringen. Eller via lönen till pensionssystemet eller privat pensionssparande. Och sen så när man förlorar inkomst, det blir ett bortfall på inkomsten, så kan man ta ut på försäkringen. Alltså man får A-kassan när man blir arbetslös eller om man blir arbetslös. När inkomsten försvinner på grund av att man går i pension så kan man ta ut från pensionssystemet. Och får man ingen inkomst på grund av att man är sjuk, ja då får man sjukförsäkring. Okej. Vi ska titta på några ideologiskt färgade välfärdssystem. Och vi ska börja med det som kallas för den skandinaviska modellen eller ibland den socialdemokratiska modellen. Att den kallas för den skandinaviska modellen är för att den är ganska typisk för de skandinaviska länderna. Och att den kallas för den socialdemokratiska modellen beror på att en stark socialdemokrati framför allt efter andra världskriget, de så kallade rekordåren, 1950, 60, 70-tal, kanske framförallt 50-60-tal, var då man byggde upp den här modellen. Ja, även in på 70-talet förresten. I Sverige så hade Socialdemokraterna regeringsmakten ifrån 1946 eller 45 till 1976. Så att det var en ganska lång period av socialdemokratiskt styre. När det här samhället vi fortfarande lever i viss mån byggdes upp. Och den bygger på en stor offentlig sektor som är skattefinansierad. Och när vi pratade om ideologier så sa vi också att för att jämna ut klyftorna eller skillnaderna i samhället så är det en socialistisk tanke att i en demokratisk socialism, alltså socialdemokrati, så är skatterna höga, det ger högt skattetryck, men det ger också möjlighet för den offentliga sektorn att täcka alla behov, att omfatta väldigt många människor och oavsett förutsättningar. Så att i Sverige så betalar alla 250 kronor till exempel i patientavgift och får en sjukvård som kanske kostar miljontals kronor. Så att i ett land som Sverige så blir de enskilda avgifterna låga. Alla har fri utbildning, även upp på universitetsnivå. Från förskola upp till universitetsnivå. Men det kostar genom högre skatt. Så att det vi får ut i lönekuvertet blir mindre eftersom vi betalar mer i skatt. Det här ger ett minskat ansvar för familjen att ta hand om varandra. Och det här är också en tanke med, eller i alla fall var från början med det svenska eller skandinaviska välfärdssystemet. Att ingen individ ska vara beroende av vilken familj man har eller föds in i. Utan även om man är föräldralös och barnlös så ska man klara sig på ålderns höst till exempel. Det för oss över på det liberala välfärdssystemet. Och det här är ju egentligen på ett sätt en helt annan syn på välfärd.
Här är det marknaden som styr. Vi såg att liberalismen förespråkade fri marknad eller marknadsekonomi. Så att väldigt mycket privata lösningar, privata sjukförsäkringar till exempel, som har diskuterats och fortfarande diskuteras i hög grad i USA. Det ger en ganska liten offentlig sektor och därmed med lägre skatter. Men det blir problem för de som inte kan betala för sig. De står utanför det här systemet. Och i USA, så även efter Obamacare, så är det, ja, senaste siffran jag hörde, cirka 10 miljoner amerikaner som alltså inte har möjlighet att skaffa en privat sjukförsäkring och därmed inte får vård när de blir sjuka. Och man ska komma ihåg att en sjukförsäkring är dyr. Det kan vara många, många tusen per månad som man får betala. Och det har långt ifrån alla råd med. Inte heller de som har tre jobb för att försöka klara vardagen. Förr var det vanligt i USA att arbetsgivare stod för sjukförsäkringen. Det var en del av avtalet mellan arbetsgivare och arbetstagare. Men med sämre ekonomi så är det ovanligare och det är färre och färre som får en sjukförsäkring via jobbet. Och det gäller naturligtvis inte de som står utanför arbetsmarknaden heller eller har låglönejobb. Slutligen då det konservativa välfärdssystemet. Utan att veta skulle jag säga att det här är det absolut vanligaste i världen. Och traditionellt sett, och vi kommer ju ihåg att konservativ betyder att bevara så som det alltid har varit. Traditionellt sett så är det här så som det har sett ut. Och även i Sverige har det sett ut så här ända fram till kanske 30, 40, 50-talet till och med. Där familjen och civilsamhällets roll är central. Samhället där invånarna, individerna, tar hand om varandra. Föräldrar, ofta mamma eller far, morföräldrar, tar hand om barnen när de är små. Och i sin tur tar barnen hand om föräldrarna när de blir gamla och inte klarar sig själva. Det här minskar ju behovet av en offentlig sektor. Äldreomsorg till exempel, barnomsorg. Och det ger också lägre skatt. Men det gör också att många, till exempel inte minst då, många kvinnor blir inlåsta i hemmet för att man har inte möjlighet till barnomsorg. I många samhällen så slutar kvinnor att arbeta när man får första barnet. Och det blir ju svårt för de som inte har en familj. Det där är ett problem i familjen. Det blir det här en börda istället. Samtidigt så blir det en sammanhållning mellan generationer. Det blir en sammanhållning i samhället på ett annat sätt än vad det kanske blir i inte minst den socialdemokratiska modellen. Där många reagerar på hur lite kunskap och gemenskap det finns emellan generationerna, till exempel i Sverige. För man behöver inte mötas på samma sätt. Samhället sköter barnomsorg, äldreomsorg och så vidare. Det finns inte en tradition av att äldre generationer tar hand om yngre generationer och yngre generationer tar hand om äldre generationer. Så, då går vi vidare till skatt. Det finns tre syften, eller det finns säkert fler syften, men tre huvudsyften. I Sverige så är ju ett viktigt syfte med skatten, det är att bekosta välfärden. Att betala för de stora sjukhusen till exempel, barnomsorg, skola, den offentliga sektorn, kollektivtrafik, annat.
En annan tanke med hög skatt, eller med skatt, det är att omfördela tillgångar. Om man har ett progressivt skattesystem som vi har i Sverige, det vill säga man betalar skatt procentuellt på vad man tjänar, så blir det ju automatiskt så att de som tjänar mycket betalar mer i kronor och ören än de som tjänar lite eller inget alls. Och det innebär att de som tjänar mer betalar mer till det gemensamma, och man, på så sätt så omfördelar man tillgångar från de som har till de som inte har. Ett tredje syfte, det är ju att styra beteendet hos befolkningen. Med högre bensinskatt så kör vi mindre bil. Med högre alkoholskatt så dricker vi mindre sprit. Med högre tobaksskatt så brukar vi mindre tobak och så vidare. Det vill säga, med skatt och skattesystem så försöker man styra invånarna till ett visst beteende. I Sverige ser det ut ungefär så här, skattens andel av inkomsten. Alla i Sverige betalar en kommunal skatt. Som jag sett tidigare så är det ungefär 30%. Gnosjö 34, men det ligger ungefär där. Från 29 till 35 ungefär i Sverige. De som ligger över den så kallade brytpunkten betalar dessutom en 20% i statlig skatt på all inkomst som ligger över brytpunkten. Och den här ändras från år till år, och 2023 så är brytpunkten 598 500 kronor om året. Vilket motsvarar då 49 875 kronor i månaden. Så jag kommer ihåg att det inte är riktigt sant, för det finns lite grundavdrag och sånt här man kan göra, eller som man gör. Men siffran är 598 500 kronor. Så allting som ligger över den här brytpunkten, 49 875 kronor, betalar man 20% statlig skatt. Vilket alltså innebär att tjänar man 50 875 kronor betalar man 200 kronor i statlig skatt varje månad. Så här används skatten i en välfärdsstat som Sverige. Den här sidan är saker som kostar i skattesystemet. Det kostar skattebetalarna daghem, skola, högskola, sjukförsäkringar, sjukvård och pension. Eller delar av pensionssystemet i alla fall. Och man bidrar till skatten genom framförallt direkta skatter, det vill säga kommunalskatter, statliga skatter, moms, bensinskatt och så vidare. Också de sociala direkta och indirekta skatter, ska jag säga, och sociala avgifter som alltså arbetsgivarna betalar när vi jobbar. Och vi betalar också skatt på pensionen. Så man kan säga att det här är plus i skattesystemet och det här är minus i skattesystemet. Eller plus i uttag, minus till bidrag från oss invånare. Här går det någon sorts gräns. Där vi bidrar mer än vad vi tar emot. Och här är också en sorts gräns där vi tar emot mer än vad vi bidrar. Och cirka 20-årsåldern enligt den här bilden som är från 2001, så den är uråldrig. Och cirka 65 år då när vi går i pension. Och skulle vi göra ett försök till att
jämna ut det här, så ser vi att mycket ligger här i att vi utnyttjar skattesystemet. Och jag ska komma ihåg att det här är mina enheter. Det här är inget som ni hittar i någon bok eller i Statistiska centralbyrån och sådär. Utan det är jag som gjort ett överslag på de här kvadraterna. Eller staplarna. Och räknar man med mina lossisar så blir det 11 här, 8 här och 21 här. Och här har vi bidrag till skattesystemet genom att vi har en liten 3 här, 28 här när vi jobbar och 9 när vi går i pension. Och räknar vi ihop de här så blir det magiskt nog 40 på båda. Det går jämnt upp. Och det ska det ju göra i ett idealsamhälle. Men som vi kommer att se i den avslutande delen i den här serien, så ser det inte ut så här. Och framförallt så kommer det inte se ut så här. Det här, vågar jag påstå, är den absolut största utmaningen politiskt och samhällsmässigt vi står inför i framtiden. Och vad jag menar med det och lite tankar på hur man skulle kunna lösa det här kommer vi att titta på i den sista avslutande delen, som handlar om välfärdens utmaningar.